Bra! Mål igjen! 2-0 til AIK. Åh! Bra redning! Bra! Snyggt, Aksel. Oj, hej Aksel! Oj, snyggt Aksel! Bra morfar! Ja, bra morfar! Oj, snyggt Aksel! Va? Snyggt en backhand! Ja. Vet du vad som händer nu? Åh! Oh! Backhand tar den in! Snälla, Bertil och 14. Men ändå, jag redan, vad heter det? Snälla, få en Niklas, vad heter det? År var 73. Olof 73. Orvar, och vann en bil och Axel. Hej super. 8400 kronor. Du får fortsätta. Ta jag ringer mamma. Eller kanske bra. Okej. Så ja. Här kommer den. Då är det kontanter. Wow. Ja, men vi ringer. Vi har numret klart. Tror du vi vinner nå, da? Ja, jeg tror vi vinner 8 millioner. Da vi har så her mange. 8 millioner, ja. Vi får se. Kommer tomten? Nei. Last Christmas, I give you my heart. And by the very next day, you give it away. This year, to someone special. Nei, Pelle. Aksel, kolla! Hei, tomtene! Hei, hei! Oi, god jul! God jul! God jul! Oi, kolla, Aksel! God jul! God jul! Hvem er... Altså, hva er det for tomter? Wow! Wow! God jul, tomtene! Nu kommer det. Nej, kommer tomten? Nej. Last Christmas, I give you my heart, and by the very next day, you give it away. This year, I'm give it to someone special. Nei, Pelle.